Välkomna till presentation av Wallenstams första halvår 2025. Vi står här nu mitt i Kallebäcks terrasser, vår största stadsutvecklingsområde, där vi nu har färdigställt den här fastigheten, det som innehåller torgbildningen i hela Kallebäck. Här är ett stort fint torg som ska fyllas med liv, restauranger, uteserveringar och så vidare. Så det här blir ett väldigt centralt kvarter för själva Kallebäcks terrasser. Och vi har ju som tradition i Wallenstam att varje gång vi bygger en nyproduktion så är det någon medarbetare som blir fadder för just den byggnationen. Och då har vi gått ut efter anställningsår. Och nu, just den här fastigheten, så har den lotten fallit på dig, Susanne. Ja. Hur känns detta? Det känns ju oerhört stort att stå och titta på den här skylten som i det här fantastiskt fina huset. Så efter 24 år så äntligen blev det min tur, och till det här fina huset som blir entrén till hela Kallebäck. Så det här kommer bli en fastighet som jag följer med stolthet, och jag kommer nog vara här lite då och då och se så att det är fint, och det är det ju runt alla våra hus. Men det kommer bli extra bevakning på det här huset. Nej, tack så hemskt mycket. Ja, inte minst gestaltningen här gör ju att det blir en väldigt pricken över i-byggnation här i Kallebäcks terrasser, just det här kvarteret. Men alla kvarter är fina, vill jag säga. Det har hänt mycket under kvartalet. Vi har startat ytterligare ett kvarter här, alldeles bakom hörnet, kvarteret 1 i Kallebäcks terrasser. Vi har 2 kvarter kvar att starta. Vi har också startat en central byggnation i form av Sten Sturegatan, där vi har 3 stycken fastigheter. Och vi har gjort den första, nu sätter vi om med den andra, renovering och bygga till lägenheter i innerstan i Göteborg, som behöver jättemycket mer bostäder i innerstan. För Göteborg är den stad med lägst andel bostäder i innerstan. Och när vi pratar centralt så har vi också en väldigt central fastighet i Stockholm i form av Sergelskrapan vid Sergels torg. Och det vill jag säga att vi har jobbat mycket det här halvåret med den här. Och det som har hänt nu, det är ju att vi har fått bygglov på den fasadrenoveringen vi ska göra. Och det blir ju en kopparfärgad fasad. Och nu väntar vi bara på att bygglovet vinner laga kraft, som dröjer några veckor. Sedan kan vi starta själva renoveringen utav fasaden. Men nu tycker jag vi går upp i huset och lyssnar mer ingående på resultatet det här halvåret. Välkomna upp hit till plan 17 i denna vackra fastighet som du är fadder för. Ja, det känns ju faktiskt lite extra stort att få stå här och presentera vårt resultat. Och om vi börjar då med vårt driftnetto, så är det 7% upp mot föregående år. Hyrorna är också 7% upp mot föregående år. Och vi ser att vår verksamhet går väldigt bra. Vi har en fin efterfrågan för vår produkt. Men om du skulle beskriva vår marknad, vad skulle du säga då? Ja, alltså jag känner ju att läge. Det säger jag varje gång, men det blir än viktigare i dessa tider som är så oroliga. Så betyder ju det i sak att vi har ju ingen lägenhet tom. Alla nyproduktioner hyrs ut, för vi bygger attraktiva lägen. Kommersiellt stark efterfrågan. Dock får man ju ha en ödmjukhet att våra kunder tar längre tid att bestämma sig. För att också för dem är det ett stort beslut att flytta till nya lokaler eller förlänga sina kontrakt och så vidare. Men det känns också väldigt stabilt, så att det vi kan påverka själva känner jag att vi gör på ett väldigt bra sätt. Om vi då går ner till vårt förvaltningsresultat och även inkluderar vår enskilt största kostnad som är räntekostnad, så ser vi ju faktiskt att den börjar gå ner. Och vi har jobbat en hel del med räntor under det här första halvåret och även slutet på förra året. Ja, nej, men det känns som att också där har vi haft lite flyt. Att vi har ju säkrat räntorna på väldigt bra nivåer. Och det ser vi ju nu att räntekostnaden har gått ner. Vi ser också att Stibor har gått ner, så det har vi lite hjälp utav. Och det kommer ju antagligen fortsätta här under hösten.
Så även räntesidan känns ju väldigt trygg. Så att ja, vi har, det vi kan påverka har vi gjort väldigt bra. Och det säger vi, att vår verksamhet levererar värden och vi gör allting väldigt bra. Men trots det, om man tittar på resultat efter skatt för det enskilda kvartalet nu då, Q2, så är det ett negativt resultat. Inte så mycket dock, men vad beror det negativa resultatet på? Jo, men vi har ju då, när vi har säkrat räntor, så får man ju värdera de verktygen varje kvartal. Och tidigare under året så har ju då räntan varit högre. Då har de här derivaten varit mer värda. Nu har räntan gått ner lite granna och då blir de mindre värda. Så vi har ju en negativ påverkan för att värdena på våra räntederivat har gått ner. Och det är inget kassaflöde de här, utan det är mer en egentligen redovisningsmässig hantering, kan man väl säga. Om vi går över till vår balansräkning så är det ju fastigheter som är vår största tillgång, och det har hänt att vi har ökat nu då med netto 2 miljarder under det här första halvåret. Det har varit stora förvärv, det har också varit vissa försäljningar och investeringar. Och din pappa lärde dig att man aldrig skulle bli förälskad i ett hus. Och vi har ju ett hus som är fantastiskt vackert, som har vunnit mycket priser, som vi nu i dagarna faktiskt signade avtal på, och vilket är Nacka Grace. Ja, Nacka Grace ligger då i centrala Nacka. Jättefint objekt, en riktig pärla, men jag vill nog säga att allt vi gör blir pärlor. Vi har en fantastiskt duktig produktionsavdelning som tillverkar nya pärlor hela tiden, så det ger också möjligheter att skapa nya, starta nya, så småningom som blir pärlor. Så att jag tycker att vi håller en kvalitet som är utöver det vanliga i vår nyproduktion. Och det visade sig i denna försäljning som då vi kunde avyttra, för vi var uppvaktade av många intressenter som ville förvärva den. Men det visade sig också att vi fick ett värde som var väl i nivå med vår värdering, som också visar att vi ligger på en bra värdering när man gör en försäljning. Så att nej, den var jättefin, den är jättefin, men vi ska bygga många fler fina fastigheter. Och vi allokerar ju vårt kapital, vi får in pengar på den här fastighetsaffären, och vi säger att vi gör en mix av lite allt möjligt. Och någonting vi har jobbat med mycket under det här första halvåret är att återköpa aktier, totalt 9 miljoner aktier av våra egna då, Wallenstam-aktier. Varför gör vi det? Jo, men när vi ser och känner oss trygga i vår värdering, så känns det som att börskursen har ju ger ju en rabatt emot vårt substansvärde. Och då känns det ju naturligt att ta en del av de pengarna vi får in från försäljningar, använda dem till att återköpa aktier som är rabatt på. Och då är den så att säga värdeskillnaden mellan vad vi köper dem och vad vi tycker de är värda, fördelar man då på de kvarvarande aktieägarna. Vilket är en bra affär för aktieägarna över tid. Så att vi försöker ju optimera kapitalet så gott det går. Så jag är jättestolt att vi har lyckats återköpa 9 miljoner aktier det här halvåret. Och vi är också fantastiskt stolta över det här första halvåret, och snart inleder vi ju vår semester här. Men om du ska tänka, vad tänker du om nästa halva av 2025? Ja, men vi har ju gjort fantastiskt mycket bra arbeten, och det vi kan påverka i vår organisation har vi gjort fantastiskt. Alla medarbetare har gjort det på ett strålande sätt. Men hösten ser ju väldigt spännande ut, för nu startar vi ju hösten här med nya tag, och det blir nya byggnationer, det blir nya pärlor som skapas, det blir nya affärer, det kan bli både köp och sälj och så vidare. Vi har ju en stark balansräkning, så vi kan göra lite grann det vi känner och gå för. Så att det blir en väldigt spännande höst som jag redan nu längtar efter faktiskt. Så tack så hemskt mycket för att du lyssnar, så syns vi snart igen. Trevlig sommar!